på om Nils ska ha det till nattigt havsundersökning, så är det ju liksom ändå lite delikat presentation som ska till. Så. Precis. Så att det funkar, det gör det. Och här har vi Per uppe vid sjön igen. Han var väldigt nyfiken på min lilla 10-6, klass 5-6, som han och hans kompis Nils i Danmark brukar köra lite överranskast och så på havsöringfisket på nätterna. Nu vill Per tubba ut hur detta fungerar. Det funkar bra, det gör det. Det är mycket mer ryggrad i det här spöet än man tror. Ja, du har det så. Jag har det. Och den linan kändes hyfsat här. Ja, det gör det. Kastar bra på det spöet. Som sagt, jag har två stycken ja. Relativt lika linor, men med lite olika typer av taperingar på som jag tänkte skulle se också. Precis, och det var det du skulle kolla här. Mm, ja. Men den här funkar bra. Ja. Det är lättkastat, det behövs bara typ. Alltså från det att man har inne. Ja, klumpen, det är ju en vanlig VF-lina som sagt, men har man inne av klumpen så. Så behöver du inte mer än två luftkast. Nej, precis. Ett riktningskast och sett så, ja. Ett ut. Ja, jajamän. Och det ska inte behövas mer när man går och fiskar länge efter på nätterna. Nej, nej. Då tar du slut i armen lite. Det? Precis. Du ska inte stå där och vifta någonting sådär. Och det är inget som känns tungt för dig heller. Inte alls. Så, ja. Visst. Det ser härligt ut. Ja, det är klart att det, man blir lite sugen. Ja, jag frågade faktiskt Joa där nere i Landskrona nu var han skulle ta fram priser för mig. Ja, ja, ja. Ja. Okej. På klingorna då, va? Mm, mm, mm. För jag fick från CTS, förstår du, jag har ju registrerat mig där hos dem. Ja, just det. Nu säger, skriver de att de har fraktfritt hela oktober ut. Så där, ja. Så jag bränner lite tänd så, va? Okej. Men så skrev jag till Johan nu då och såg om han kunde ta fram priserna då. Och då förstår jag nu, för han skrev att, för jag skrev nu, vad har du för pris nu när CTS har fraktfritt? Så svarade han då på PM:et att har du ju alltid fått fraktfritt utav mig. och det kan jag förstå nu för att jag har betalat mindre till honom än när jag ser på CTS hemsida. Ja, för det lägger jag ju på frakten. Ja, det är klart. Det är klart. Så att det stämde säkert. Ja, ja. Ska du beställa något ni Bernt som sagt så får du allt för annat. Ja. Ja, jag är lite på tänd på samma spö fast en klass dövre. De gör det, ja du kan få det vilken du vill. Ja, just det. Men en 6-7 eventuellt då. Så jag ska se till vad han... Ska vi ta och skissa lina och se vad det känns, hur det känns. Nu gör vi så. Och det var en gammal lina du hade, eller? Det är en gammal Scientific Anglers Ultra som sagt. Så linan är så sett gammal, men den är synnerligen välhållen i och för sig. Ja. Min gamla regnbågslina. Och det betyder ingen vikt eller någonting? Nej, inte vikten vet jag. Och det spelar ju inte så jävla stor roll heller. Det är en 6 eller 7 om jag kommer ihåg rätt. Ja. Jag minns. De är fan inte mycket mer än så. Precis. Och då tackar vi för detta. Ja, tack.